Jag heter Jesper. Det bästa knepet när man ska lära ut schack, det är att visa sin egen kärlek till spelet. För gör man det, då kommer barnen att känna att det är äkta och de kommer själva att dras in i den här spännande världen av schack. När jag undervisar så brukar jag av och till ge dem jag undervisar ett guldkorn. Och vad menar jag med det? Jo, det har en ganska lång historia. Jag började spela schack när jag var 6 år gammal och inför den första träningen så gav min mamma mig en skrivbok med min idol Charlie Chaplin på framsidan. Hon sa till mig att i den här skrivboken, där ska du samla allt det som är kul med schack. Och det gjorde jag. De kommande åren så skrev jag ner mina partier jag spelade, jag klippte ut artiklar från tidningarna, jag skrev ner problem och ibland en liten anekdot av det som hände i schackvärlden. I förra veckan så hittade jag min skrivbok igen efter 20 års frånvaro i en låda på vinden. Där låg den och här är den. Ni ser Charlie Chaplin på framsidan och så fyllt med, ja, det är lite tidningsutklipp och sånt som ligger i den också. Och jag tänkte nu att jag ska delge er mitt första parti. Det spelade jag när jag var 6 år gammal och så här gick det till. Ja, innan jag kanske ska börja med att berätta att när jag kom till den här klubben så var det första jag fick lära mig, det var skolmatten. Och kommer ni ihåg hur den är, den här skolmatten? Jo, det är ju så här. När man börjar ett schackparti så öppnar vit med E4, svart spelar E5 och vit riktar nu in sin löpare mot svarts svaga punkt på F7. Och idén är att man ska gå ner och göra schackmatta på bara 4 drag. Och det gör man genom att gå ut med damen på det här sättet, springaren hoppar ut och så är det schackmatt på bara 4 drag skolmatt. Jag tror att ni kan den här. Problemet, det var ju bara det att under de här träningarna så lärde sig de andra barnen också skolmatt och dessutom hur man försvarade sig. Så inför mitt första parti så var jag lite moloken. Då sa min tränare till mig, jag ska lära dig en fälla. Och det gjorde han och så här gick mitt första parti. I det här läget så spelade jag damen till H5 direkt. Istället för att gå ut med löparen till C4. Och nu är det lite intressant här. Därför att idén det är att om vi tänker oss i det här läget, när vit nu hotar skolmatten, då är ju ett ganska bra drag här. Det är ju att göra G6, för då förhindrar man att damen kommer till F7. Men om vi tänker oss att man istället då går ut med damen direkt som jag gjorde här. Nu är det någonting annat. För om svart nu gör G6, vilka många gör, för de glömmer ju bort att inte springaren och löparen är ute. Då kan man slå på E5 och så är det schack på E8 och så dessutom så hotar man tornet på H8 och man vinner tornet på H8. En härlig fälla. Om mitt parti gick så här. Nej, det gjorde ju inte det. Istället så blev det så här att när jag gick ut med damen till H5 funderade svart. Och så gjorde svart springare H6 istället. Garderade bonden på F7, givetvis bonden på E5 ogarderad, så den tog jag direkt. Svart ut med löparen för att ställa sig emellan damen och kungen. Och nu tänkte jag till. Kan jag inte slå där nere på G7? Det ser ju faktiskt ganska bra ut. Då hotade jag både springaren och jag hotade tornet på H8. Och jag kommer faktiskt att vinna en av dem. Men jag blev rädd. Jag tänkte, det ser farligt ut med damen där på G7. Bäst att jag går tillbaka. Och jag gjorde dem H5. Springaren hoppade ut till C6. Och jag backade ner, nöjd med att bara ha vunnit en bonde. Så här gick fortsättningen. Svart spelade löpare C5. Jag gjorde springare C3. Damen upp här till H4. Springaren ut. Och så blev det schackmatt. Ändå så var jag faktiskt ganska nöjd. Därför fällan hade slagit in. Och det är ju faktiskt så att det här med att få till en fälla, det är någonting som alla barn och vuxna för den delen älskar. Och från det här ögonblicket så blev fällor min stora passion. Och ni ska veta att i min skrivbok som jag har här så finns det fullt med fällor. Precis som det finns massa andra guldkorn.
Och det är just de som jag tänkte delge er i den här serien. Hur det ser ut idag? Nej, jag har ingen sån här skrivbok längre. Istället så har jag naturligtvis en fil på datorn där jag samlar alla de här grejerna och kanske kommer det något litet exempel även från den i den här serien. Hej då!